Hallå gänget, det är dags för återigen en liten lunchstream sådär, ett par timmar på sin höjd. Det är busy busy times med jobbet också, så att vi ska inte hålla på för länge och harva. Liondell ska vi inte till, däremot så ska vi, tänkte jag, nu ser man kan ta, nu ska vi se här då. Vad är det egentligen jag har tänkt här? Jag har ju tänkt den. Så att jag får den här sidan. Men det kanske är fel tänkt. Jag kanske bara ska ta och rida upp här längs med vägen och bara... Ja, just det, där är han som jag råkar nita. Ja. Det är ju ett trä här till exempel. Kanske kan hitta en sån Air Tree Spirit. Grotta där och... Ja. Ska vi ta och rida till honom. Och så struntar vi i detta. Vi tar Altus Platå. Först, vi kanske ska teleporta också. Grand Lift of Dectus. Jaha. Måste jag åka hela liften igen nu? Jag tänkte att jag kanske hade tält en Site of Grace där uppe, men det hade jag tydligen inte gjort. Bellum Highway. Jag måste rida upp. Men okej. Okay. Åk då, hissjävel. Aha, måste jag hojsta någonting också. Skip, det har jag redan gjort en gång. Vi tar kaffe och prick så länge. Så, coffee down. Snyggt. Det är inte så att det finns några grejer här omkring. Vad är det här till exempel? Kanske måste nita dem också så jag inte blir skjuten i ryggen. Seacrump, ja. Åh, fel sida. Dö då! Gubbjävel. Ja, du vaknar också. Nej, då ska vi inte ta fel sida. In här och tjonga han imorgon. Kraftet var upptråkigt också. Okej, okay. Vi kika lite då. Finns det inget? Tycker väl att det borde finnas en... finnas någonting här omkring. Whoopsie daisy. Är det någonting här nere? Det är det. Kanske ska utforska det sen. Det här lägret har jag redan tittat på. Inget. En form av spökvimplar de har satt upp här. Där är en väg upp till vänster.
Ja, det var nog den jag hade tänkt. Jag kanske ska rida upp här och kika läget. Och ens komma upp här liksom. Massiv trappa i alla fall. Nej, dörren är öppen där uppe. Jag fick lite säcker och vibbar annars. Då springer man väl också upp för en trappa så här. Det känns som att det är mycket längre sedan jag spelade säcker och vad jag faktiskt gjorde. Kom inte ihåg detaljerna. Oj, två sådana. Coolt. Ja, ja. Bring it. Det här kommer att bli lite besvärligt, tror jag. Lite besvärligt, lite långt att springa. För att liksom känna lite på dem där. Måste finnas någonting närmare. Tjena, Linken. Märklig avsaknad av Sides of Graces där, måste jag säga. Ja, lite jobbigt, va? Jag tänker att det måste finnas en bonfire i närheten, eller? Jag har ju inte ens hittat en bonfire efter jag kommit upp här. Kanske jag tittar bort åt vänster istället då. Till vänster när jag kommer upp från hissen. Här eller? Ja, där ser jag någonting. Schysst. Vi är på vänster sida om trapporna. Du menar trapporna upp mot där, ja. Bra. Jag blir genast så här intrigued. Jag är liksom så här bara glad. Bara yes. Fight. Jag vill ha mer fight. En grotta till vänster. Pratar vi om den här trappan nu? Den stora trappan. Vänster sida av trappan. Ja, vi går och kikar här. Där uppe har vi en sån staty, va? Någonting i alla fall. Eller så är det bara en sådär staty. Jag vet aldrig. Grotta. Nej, bara massa bybor. Björn. Är grottan här ute eller liksom är det här inne? Rätt till fyra runor för en sån björn, va? Ah, mamman är här också. Lugn och fin i björnen.
längre in igen. Ja, men då löser vi det. Där stod det att kunna gå. Jaha. Jaha. Jag trodde att det var en boss gul fog. Det var bara lite skräp. Ja, här är ju ni i alla fall. I see you guys. Men något vidare annat fanns ju inte här. Nej, han inte. Skit! Ah. Bakom stod blomman. Svin. Ja, det här var ju en ganska nära. Nära Grace. Perfumers grotto. Jag har nog haft och dealat med en perfumer. Men vi tar väl den första. Light. Ah, fel håll. Jag är inte villig ut och slåss med dem där ju. Gå vanliga vägen så kan vi gå om sen och hoppa ner och sådär. Skitblomma. Det är andra gången en storblomma har blockat vägen för mig. Try fire. Eller bara try slow på allt. Det funkar. Ja, du kom tillbaka så långt efter han alltså. Är du klar eller inte eller? Parfymmakarens sarong fick jag. Let's see. Oh.
Vet inte riktigt hur jag ska deala med honom. När jag inte kan skjuta. Tort ja. Skoja inte. I fire. Try your blade, säger jag. Nej, det skulle inte bli lunchstream idag, men så har jag sjuka barn hemma. Så att, jag fick ta förmiddagen hemma. Och så byts vi av på eftermiddagen. Så jag ska åka in till jobbet sen. Nej, han får hänga där, den där grejen. Jag når inte honom. Jag träffade ju en sån nere i myrgrottan. Miranda The Blighted Bloom. Är det typ The Original Miranda, eller? Gud, då tål ni mindre än. Svår boss. Pretty useless. Jag skiter i hans stor grabben. Jag har ju lite annan inställning till de här grejerna. Så att jag försöker snarare söka alla de svåraste fienderna så att jag kan få lite så här gött motstånd. Nu kommer du. Hela dig. Vad gör du där inne, grabben? I väggen. Straffar han då? Aj, fan. Det är mycket argare än andra. Missar hela tiden. Men nu får jag skärpa mig. Aj! Olika attacker på de två. Eller? Det kändes som det. Jag blev väldigt besviken på radan.
efter all hype. Så det var tråkigt att han blivit nerfad så mycket för min del. Jag ville ju ha den här stora episka fighten. Frågan är om en utav dem... Nej, båda kvar. Så. Var är den andra? Var inte båda kvar? Eller? Va? Weird. Jag var helt säker på att det skulle vara... Han var nedanför. Och då har han gått ner. Han red ner. Han bara, fuck this shit. Tänker inte hålla på med honom. Farlig grabb det där. Är jag farligare alltså? Det är skölden som gör det. Aj. Välta hela hästen. Jävla sätt. Mycket klurigare den första är han. Den andra där med ja. Rätt håll, please. Den andra med skölden. Jag vill läsa det. Yeah.
Ja, mycket jobbigare. Så här vet jag inte. Var ska jag... Där jävla attacken alltså. Jag gillar inte den alls. Ska jag... Jävla AOE. Så. Sit, gubbe. Hans sköld. Det var mina pengar. Den är. Tack, Rickard. Det krävdes lite några försök bara. Egentligen så vill jag ju inte in här i Lyndell nu. Dubbla golden seeds. Det var ju väldigt generöst. Jo, jag tror jag har rätt mycket kvar faktiskt, Quid. Men jag ska titta på... Jag har tittat på lite övergripande guider och sånt och det är mycket kvar. Jag tänkte jag ska inte göra det här området just nu. Jag måste titta här, det finns ju karta här. Tror jag. Där. Nice. Åh, stort träd också där. Men nej, jag ska inte in här. Jag ska hålla mig här ute. Jag skulle också tänka mig att gå dit. Ta den. Så. Är det så mycket som halva? Det är ju en bit i så fall alltså. Mot. Inte mig emot. Björne, du får hänga kvar där. Vi ska se där. Så man kan ta sig ner i alla fall. Vi pratade också om direkt höger om... Ja, jag fick en sköld. Jag gissar att det var hans sköld. Jag kör ju inte med sköld. Jag har bara ett sköldpaddskal för att... för staminans skull. Men här uppe sa ni att det fanns någonting. Så jag ska titta. Titta. Och sen fick jag ju cash. Här har du slått ner meteorer. Är det radan meteorer? Gravity stone. Jag är på att mina det här. Inget jag kan plocka upp. Mycket XP ändå.
Där uppe står du. Vad gör du där? Shakira, Shakira. Oh. En sån har jag redan spöat en gång. Värre. Ah. Det är layad. Ah, så lite tajning. Den skitgrejen som förra och hade också. Jag måste du få en smäll på det här så att jag vill mycket tar. Okej, det är lugnt. Men rullar han också? Han fortsätter. Hör du tjuren? Aj. Den borde jag ju sett telegraferad. Dö inte nu va? Bara utsketen. Ja, Marika. Tack för det. Men no worries. Nu har jag lite koll på hans attacker också. Förra gången jag mötte honom så var han ju i en pytteliten grotta. Aj, skvätt inte sten på mig. Då kommer svärdet. Det jag kan tycka med ganska många bossar och sånt. Bossebossar. Det är att de... Det är väldigt mycket så här one-shotningstyp attacker. Nej, men lite så här. Det känns lite cheap ibland. Där. Nu drar vi en attack och sen så drar vi en till attack. Som du inte kan undvika. Inga utan, det går liksom inte. Det finns stycken fiender som har haft såna typer av attacker nu. Stena på mig igen.
Mm, den utdragna fighten. Liksom, jag vill ha Nameless King fight. Jag vill inte ha liksom one-shotnings-epos. Det är klart, det finns en utmaning i det, men det är inte den jag söker. Det är en pilen. Åh, den var lång svans. Vad är det där för snubbe? Var kom han ifrån? Det är bra. Ha ihjäl dina egna. Ja, men så kommer det. Kan man skratta sten och bakbenarna? Kom nu då. Sluta skvätt sten. Nej, ingen somber 7. Det var typiskt. Horseback battle. Nej, det tog vi till fots. Alltså det, jag tycker ju inte att det är speciellt orättvist. Det bara, jag tycker bara det är lite tråkigt med one-shot-grejer. Men jag kan också tänka mig att det är en balanseringsfråga. Det är väldigt, väldigt svårt att balansera spelen efter hur... Var är spelaren i spelet när du har så otroligt mycket möjligheter att spela? Det ska passa både svårt och lätt liksom. Och då, det är som att det lite liksom ramlar ner på att de bygger på mer one-shotningsattacker då. Telegraferade one-shotningsattacker. Vilket gör att en del bossar blir mer av en endurance run där du måste vara jävligt på tårna och hela tiden undvika just de attackerna. Ja, jag saknar just typ Nameless King striden. Kanske typ Artorias striden ifrån DLC till ettan också. Den typen av fighter skulle jag vilja ha mer av. Bra fråga. För det ser ut som att jag har slagit ner massa meteoriter här. För det ligger gravity stones och sånt i själva nedslagssajterna. Time for circling around. Ja, just det. Det var det som var här. Se karta då. Karta säger inte så mycket. Har jag missat någon bonfire här? Eller Site of Grace eller något? Mm. Maybe later. Det är 154 stycken då.
Jag tror du dog. Nu sa du. Warpick. Ska vi slåss med yxan? Ja, men vad bra, Sarek. Det var skönt att få prata av sig om det där. Och den blev ändå 1 timme och 40 minuter. Tänk hur långt det här byter för att allt det där samtidigt. Kanske var lite övermäktigt att ta hela Ljörnia och Rael och Karia i samma. Och Stormvale, ja. Ah, shit. Det var galet. Vi planerar fel, Pajlen. Just nu så ligger planen mer på att vi kör... Vi kör Kaelid. Nästa. Bara. Sen är det lite oklart hur mycket vi ska bita tag i. För att jag är ju inte klarspelad i platån och det vi är nu. Ja, tro mig. Vi är flera stycken som har försökt att få Anders att faktiskt testa Souls. Vem kastade? Men han verkar svår, Anders. Han är ju inte rädd för svåra spel dock, så jag vet inte riktigt vad det är som håller honom tillbaks. Jag tror att det är som väldigt många som har skaffat sig en ibland lite fel tro om vad Souls är. Jag själv hade det före jag gav mig på det första gången. Det är någonting med Souls som inte riktigt går att beskriva. För på pappret, ja, det är alla de här sakerna som folk ofta har svårt för. De stämmer ju. Men det är liksom, det spelar inte så stor roll. Eller de snarare att de blir bra saker. Att dö mycket låter för många som en jättehemsk grej. Men det blir någonting som passar så väl. Ha. Bra jobbat. Aha, i korsningen. Se. Så typ där. Missade jag den alltså? Jag är säker på att det finns en i korsningen. Det här, nej. Mm. Det är sådana där spel, det är ungefär som om man skulle liksom läsa upp introfilmen till Soul Blade eller Soul Edge. Transcending History and Time, Tale of Swords Eternally Retold. Det är svårt att beskriva Souls. Det är svårt att beskriva dess storhet. Summan är mer än delarna. Här är grabben som jag råkade nita till. Det är inte konstigt, för att när man springer här efter att ha huggit ner några sådana så... Tjena, Link! Ah, look who we have here. How delightful to meet a familiar face, even after departing the round table hold. I've been doing some learning of my own... Bukbyn är direkt alltså sydöst om den här tornet som är i östra Ljörnia.
but tread it I shall. Since departing the round table hold, I've come to understand, in my solitude, how little it is I'm yet to, I suppose, the path ahead. Since depart, how little it... Gold mask. Jag vet inte vad gold mask är, men det blir nog bra. Ja, du säljer ingenting som jag vill ha. Heals a small amount. Teoretiskt skulle jag kunna ta den, men jag tror inte det hjälper mig så mycket. Det är lite såna här som jag har varit lite inne på. Jag har ju 9 i faith och intelligence. Och arcane kanske, något sånt. I don't know. 7 i arcane tydligen. Jag tänkte om det finns några såna här bra. Billiga. Negation. Black Flame. Ja, nej, det är ju för mycket. 2 sekunder, jag måste på toa. Jag vet inte, vi får forska om det någon annan gång. Jag satte en waypoint någonstans. Där uppe, ja. Jag vill ta oss dit sen också, tänkte jag. Vill du säga att det ska finnas en liten dunge här? Jag vet inte, jag såg ingen. Jag har för mig att man, för att komma till den här krukbyn, det var nog klurigt. Den är liksom, man måste klättra sig ner till den, typ. Skeleven, hej. Inte Skeleven, Kevins... hitta på nummer som han använder för att fixa fel i räkningarna i The Office. Är inte det en Skeleven? Det är en av mina favoritserier all time. Amerikanska The Office. Det kan också vara en Kelvin. Kelvin. Ja, något sånt där. Oj, nu håller jag på att nita dig. Det skulle jag inte göra. Hoppa. Of gold, wherever the path
leads. Ja, mycket söt gumma. Hur många armar har hon? Jag ser 3. Ja. Då tar vi den här grottan då. Den är ändå här. Precis. Det är så här, why not both? Den tänker jag på. No. Här är vi dussar vid storträdet också. Men kan vi hoppa ner här? Nej, det känns jävla högt alltså. Fast bergsget can do everything. Grottan först då. Du har inte sett någonting om du inte har spelat tidigare Dark Souls, ja, om vi snackar fall damage. Jag ska säga att det är väldigt generös fall damage i det här kontra Dark Souls 2. Dark Souls 2 är typ som Spelunky. Du, liksom, du faller 2 centimeter och sen så bara, nej, det är död på det. Seekers, ja. Seekers har ju gjort spelet så mycket bättre, tycker jag. För alla dessa jäkla meddelanden som finns överallt, som bara är skit i vanliga fall, blir faktiskt bra med Seekers på. Och då blir det ungefär som att spela, ja, man säger Dark Souls Remastered idag. Om man spelar det nu så är ju alla meddelanden liksom, de är helt okej, och det är väldigt lite såna höhö skämt, men de finns där, och då kan de vara roliga i liten mängd, men när det är fler så blir det så här. Tråkigt. Nu kan jag istället faktiskt, nu brukar jag läsa dem när det är såna som kommer från Seekers, för då vet jag att de är vettiga. Elden Ring utan trollande, det är ju bara yxa mot panna. Så. Snigeltrolleri alltså. Ja, med en liten message. Men vi har en liten grotta med precis, en gruvgrotta, det jag försöker säga. Så kanske vi hittar lite bra stenar framåt då. Alltså jag kör ju här. Seekers och Svamprik. För Svampriket går inte längre. Vi är alldeles för få som spelar med Svampriket på, så man kommer ändå inte hitta någon där. Men man kan ju ha 5 stycken, så why not? Ni som är slavägarna här, eller? Fiskar alla till att mina åter. Kan du flyga också? Vad är du för någonting? Ja, de andra var ju värre. De med 100 armar. Ah, jag så trodde jag klarade mig. Aj. Ja. Jag ska overkilla dem.
Ner. Vad gör Arteria Leaf? Jag tycker jag har fått mycket såna. Eller Miranda-blad och... Det undrar också vad det är. Nej, jag tror det var något helt annat. Ska vi se, jag kom in där. Jag har gått upp och tittat. Jag har inte gått fram där och tittat. Jag har inte tittat här. Vi gör det först. Här har folk dött en hel del. En sån grabb. Jag får ta ett tur med honom sen. Den förra sån jag hittade kunde jag ju faktiskt inte göra någonting åt för att jag är för liten. Jag har inga distansattacker. Jag har ju en pilbåge, men den är bara för att typ trycka på knappar typ. Något. Tyckte jag såg där. Många smithing stones 5. Är det något där inne? Någonting är där. Ja, ah, det är en... Okej. Okay. Ja. De här vet jag ska dela med. Kanske inte så här vad jag skulle dela med, men ska ju... Jobbig timing. Jobbig jävel. Ja men tack Länk. Ha det så trevligt på jobbet. Du är inte så kaxig utav din sköld va? Somberstone Miners Bearing Bell. Men sån kan jag nog köpa Somber Smithing Stones för. Men det kan inte ha varit allt på det här stället. Måste utforska lite till. Jag borde ta en level up också snart. Ringsvärd, nej. Det är ungefär lika vanligt som nyckelsvärd skulle jag säga. Det är ju inte heller helt vanligt. Linus vet dock. Hur man nycklar ett svärd. Det var ju inte mycket till gruva alltså. Det var en ganska tunn gruva. Tycker jag. Men vi har ju det här då.
finns någon poäng med det här nere. Stone scrap, skicklar jag i. Och en talisman. Nu kan vi dra. Lotat. Vi tar väl teleportvägen upp. Och då är det vad för talisman? Vi får ta en titt på det sen. Kanske skulle lämna in de andra grejerna. Jaha, det här är ju ut. Ja, vi tar den vägen då. Om jag får. Fulla levern. Så vad sa vi nu egentligen? Vad är det för... Vilken var det jag hittade? Det kan ha varit någon av de här. Precis för att jag har sett någonstans hur man kan sortera i acquired. Alltså. Order of acquisition. Här är det senaste. Är den bättre än min ananas? Nej. Greatly raises, vastly raises. Och man kan ha båda samtidigt. Slowly restores HP. Undrar om hur den här funkar. Forever. För jag har ju rustningar som också ska göra detta, men de funkar bara upp till en viss procent. Och den här är liksom ligger och tickar hela tiden. Åh, där är ju typ Frodos osynlighetsmedalj, typ. Boost non-physical damage negotiation. Okej. Okay. Det är lite med tanke på att jag har typ 1000 plus HP, så... Det är ju inte riktigt så att den fixar problemet. Vad fan är det som låter ens? Sen är det där med bonfires, liksom. Var är de? Eller så är de bara extremt dolda på platån. Vad är ni för några? Ja, när man utforskar kan jag kan se vitsen. Det kan jag. Jag tänker inte ge mig på dem innan jag har fått ta hand. Jag behöver hitta en Site of Grace. Levla upp, deala med stuff. Ska jag definitivt ta en titt sen. Det är sådana där bajshögar. Sånt som visar hemligheter. Ish. Jag vill inte göra det här nu.
Jag åker dit igen. Så får vi deala med... Oj. Sätt dig. Sätt dig och vila. Och så kan vi skicka in lite där. 28 kvar. Jag behöver 28 000 till. Det kan jag nog hosta upp genom bränna lite såna här. Heroes rune. Used to gain an abundance of runes. Det var ny. Vi får se hur mycket den ger. 15 000. Nu är 8 000 kvar. Säg att vi drar två sådana för att se hur mycket det ger. 7600. Ja, men det är ju perfekt. Då kan vi titta exakt hur mycket det är som bärdes. 393. Vi rundar där. Så. Och så tar vi och åker. Vi åker dit och lämnar in den här bellen. Se om det har hänt någonting här överlag. Jag snackar med dig också. Efter jag hade ihjäl Radan. Den är ganska cool, hjälmen. Och här kan man få svärdet. Och pilbågen. Ja, go north. Jag har ju mina små skelett som ashes, men det är också den jag använder. Och jag använder dem aldrig, helt ärligt. Somber 7 saknas ju en. Men hur går det för den här? Min Claymore försöker jag också uppa samtidigt. Behöver en massa pengar till den. Kan vi ju faktiskt bränna lite. Additional items required. Smithing stone 6 alltså. Går inte längre än så. Hepp. Greetings, you hear the spirit? I can hear it from the howl. You should keep your nose. Den dung eater. Ja, man kan ha såna albino-folk. Ja, just det, jag kan sälja det. Ja, men det... Jag bara kör ut.
Special Ashes. Ja, jag skickar in i mina kära skelett. Jag skiter i Ashes. Jag klarar mig bra utan dem. Det är roligare att spela utan, faktiskt. Då kan jag alltså köpa upp till Somber 4 här. Annat vettigt att sälja mig. Nej. Du vill fortfarande inte prata? I asked you not to disturb me. Thankful it is all the key. Jag har hört många som säger att Mimic ska vara jättebra, men jag vill inte, jag helt ärligt, jag vill inte göra spelet lättare. Just nu så vill jag helst göra spelet svårare. Journey to the capital. The two fingers will do. Jag kommer nog skita i mina ashes helt. General Radar. He fought Malik and by my door. Nej, precis. Jag skiter i dem. Jag har hört folk prata om hur OP de är, den här. Även om den är nerfad nu då, men nej. Ja, jag vet det. Jag hade lite val där. Så här, ska jag springa ner i Nokron? Eller ska jag... Alltså nedslagssajten egentligen. Ska jag gå dit eller ska jag gå upp i platån? Och jag valde platån. Fortfarande himla märkligt att jag inte hittar någon mer bonfires här. Eller graces då. Måste jag åka hiss för att komma ut härifrån. Ja, båda ska göras, så jag utforskar och har mig. Mörkt det var här. Vi är på natten nu. Men Woodfolk Ruins. Det är nog första trädet som jag inte har haft en sån Sentinel eller Avatar heter de, va? Det är så konstigt det. Gör det egentligen? Det ser ut som Bloodborne fiende. Bloodborne-fiender. Okej, guldbajs. Hade de också. Ja, nedgång där. Vad gör du för någonting där borta? Kräks du på mig? Ja, du kräks. Du bygger upp någon mätare som jag inte vet vad det är. Det ser inte bra ut. Det känns som en dålig mätare som bygger upp.
bron, säger du. Här uppe. Där ser det ut att vara en bro. Här ser det också ut att vara en bro. Jag har inte varit vid den fingerreaden, tror jag. Sånt gillar vi inte. Kelpekelgubbar, med andra ord. All right. Jag spanar sen. Sniglar det här. Det är inte så de här bajshögarna som var innan. Bra. Jobbat av mig. Sköt de också något sånt där svart? Ja, ni har läger här. Kräks på mig. Måste vi dra ut. Instadöd är typiskt dåligt, ska jag säga. Så fick jag hans guldbajs i alla fall. Jaha, nej. Still no confidence. Nej. Den funkar ju inte, den där kandelabern där. Brukar komma ut en typ en gubbe ur dem. Nej. Här nere har vi ett helt gäng. Minor airtree. Ja. Ah. Hugg i facet gör att ni instadör. Jag kan också instadöda er. Hihi. Måste plocka upp deras guldbajs också. Jaha. Det är så där att det kommer inte ut om hemligheterna är hittad. Avstånd. Okej. Okay. Jag vet inte vad jag ska säga om det. På tal om inget. Aquid. Vi behöver ingen psoriasis hjälpsökande kontaktförmedling på kanalen, känner jag. Quid blir så glad. Han måste få i alla fall i ur sig en banning om dagen. Annars så... Oh! Stor grabben där framme. Visst är det så, Quid? Woho! Wormface!
Oj, oj, oj! Vi kan inte hålla på med en massa annat folk samtidigt här. Vänta till den här dödsgrejen går ner. Men om det är en sån här istället för en avatar då alltså. Fanns det något här som du vakta? Jag vill inte ha dödsläm på mig. Jag såg inte ens vad som hände. Jag skriver han privat nu. Ja. Han kanske inte ska ragga tjejer för psoriasisbehandling ute i skogen på Twitch. Vad säger han då, Quid? Nu ska jag säga, var är vi då? Där är storgrabben. Men kanske rensa upp lite först. Ja, ah, det brinner ju dödsbrand överallt. Nej. Det kom maskur, Tobbe. Så hade jag rört mig för långt ifrån Marikan också. Nu rider jag bara rätt på honom och så bara skiter det där. Nu köttar vi honom istället. Det såg ut att vara en blå. Då ska vi se, var är han då?
Ja, han var ju inte så farlig. Förutom när hans masksprutade regn. Det tog mig då. Men fick jag någon sån här del av flaska här? Såg inte riktigt vad jag fick. Precis, en fysikflaskegrej skulle ha varit där. Det brukar vara det, i alla fall. Då spanar på det sen. Men okej. Okay. Kanske där nere då. Vi drar dit ner. Ja, mina Sights of Graces va? Hittar de aldrig. Bästben tar vi. Bristbannat. Men förbi den kollapsade bron. Men här nere då. Bron är ju där uppe. Kan man ta sig upp någonstans? Nu såg det så fint i alla fall. Nej, det ser inte ut som man kan ta sig upp. Så jag springer hela vägen nerifrån då. För att komma där uppe. Det ser inte bättre ut alltså. För det här är liksom, det här är där uppe och här är ju här nere. Det känns som att det borde finnas någonting här nere. Okej, nu rider vi dit. För övrigt sticka alldeles strax. Jobbet kallar. Somber 5. Aldrig att det kan vara en somber 7. Så jag behöver. Gud, vi kan låta hästen dö maskdöden. Är den Evergal? Det är något annat. Chauffräs. Det känns... Vad fan är det? Hä? Touch 3 Phantom Crests. Fick jag en kartbit?
Det är väldigt oklart om jag kör någonting ikväll. Jag har... Det är mycket på schemat just nu. Ja, men precis. Riddlar överallt. Vad jag däremot tyckte mig se var väl en hästhoppargrej, va? Där. Whee! En till. Ah, ja, why not? En hängbro. Var är jag någonstans nu? Ja, jag tror jag fick en karta av honom. Jag måste nog gå in och titta på den på mina items. Men... jag tänkte... Vad tittar ni på egentligen? Liksom, vad är er grej här? Ja, den där fingerreaden, jag kommer ju inte dit. Jag måste upp. Jag tänkte bara hitta någon grace här. Fältet med röda blixten. Här är vi en grace i alla fall. Praise the lords. Så. Nej, jag har inte kollat på något område med röd blixt. Det vill sägas. Eller har jag det? Jag vet inte. Jag får dra den långa vägen. Vi rider härifrån. Och så rider vi upp. Bara rider längs med vägen nu. Skiter i allt annat. Det blir en lång ritur där, tror jag. Men du sa också att det egentligen borde finnas en Site of Grace här vid. Ja, men där. Det finns en här. Titta. Hur har jag missat den här innan? Förstår inte. Jag var ju till och med här och titta innan. Nej. Nu var jag nära på att hugga honom igen. Fingerläsaren ska vi till här borta. Här, ja. Jag bara muckar med alla. Tja! Bort också. Jag ska kolla på den.
death is a curse. Det var här jag var innan och så stack jag upp där istället för att gå dit och ta Grayson. Är ju som vanligt. Fumlar till det. Jag gillar att han spelar med en hand scratcher. Det är kul att köpa notes. Hookbooks brukar jag också köpa. Apologisar du för? Ja. Det skulle han kunna göra. Okej. Okay. Grace. Ett. Nej. Du ser inte så mycket med den på det, va? Jag undrar prick det där. Rider upp där. Brother Corin. Golden Mask. Just det. Mm. Ja, så det var. Han letar efter den gyllene masken. Jag måste avsluta alldeles strax. Ah, well then. Do from your description, it can be of course of bless the Golden Order and to you too. May the Golden Order. Ja, men då så. Jag åker dit. Jag vet inte på det, jag tror inte jag kommer ihåg. Och vi behöver 59 eller någonting sånt för en level. Thank you.
57. Okej, okay, så typ 1700 till. Ja, verkligen. Jättekult om det var det varit så. Så, och där slutar vi för idag. Level 98 och 61 timmar spelade. Kom gärna och häng på våran Discord om ni inte redan har hittat dit. Där kommer jag skriva ut sen när jag väl hittar tid för att streama. Det är lite oklart i schemat just nu. Det är svårt att klämma in säga exakt när jag kommer streama. Men ja, puss och kram. Vi ses.